Ja, det var länge sedan jag... Det var länge sedan jag la ut min sista klipp. Så jag tänkte lägga ut klipp nu. Jag har 300 här. Det var riktigt svårt att bygga det här huset, den här 300. Jag ska bara tänka ut, så länge stoppar jag, så jag tänker ut vad jag gör. Ja, nu vet jag vad jag ska göra. Så vi fortsätter alltså. Vi kan kanske visa lite runt min värld. Vänta, nu ska jag bara. Var är den empty map? Behöver. Ja, i alla fall detta visar det riktigt stort. Ja, men vi fortsätter i alla fall. Vi får lite roligt med mina hundar. Kom mina söta hundar, vi ska på äventyr. Kom lilla hundar. Var är ni? Tredje våningen. Första, andra, tredje. Kom, nu ska vi gå ut. Min enas hund bara, vänta, vi kan faktiskt ta balkongen. Liten ö, vi är på en liten ö. Sätter. Nu ska vi se om ni hinner före mig. Ni hinner inte före mig. Nej! Jag tror det. Varför har du blivit mörk? Nej. Är min hund har dött nu? Nej, detta kan inte vara sant. Nej. En av mina hundar har lämnat där borta. Ställa den upp. Jag tänker inte ha mina hundar så. Där är min sista hund. Skönt det blev. Kom in min hund. Så stör min hund. Wow. Bra. Gå på tredje våningen. Bra. I. Oh my god. Min sista hund. I alla fall den som bara lyssnar är du, movie. Bra movie. Du också. Ben, var är du? Ben. Alltså ärligt. Hej Ben. Jag har två dörrar öppna. Stäng. Ben, allvarligt. Ben. Allvarligt.
bene. Lo bene. Oh. Hey, lo bene. Adesso penso di restare. Tutti bene. Tutti. Tutti bene. Adesso come si può non muovere, fermi. Jag med din lilla kone. Där är den. Ja, jag tänkte på att detta har jag tänkt på riktigt länge. Jag ska nu gråta. Men jag vill sista ner i grottan. Jag är tillbaka. Jag gräver så här mycket som man kan se. Oh my gosh, idag jag är ljuger för er. Vänta. Nej, det gör jag inte. Var det 36 år för mig? Oh my god, jag var läskig. Subscribe om ni vill. Vi ses nästa gång. Tja, subscribe. Glöm inte.